Ja, hej och välkomna tillbaka till Kriganobens vidare öd och äventyr i Hearthstone. Ja, det är kontot den här gången. Damon spelade jag sist på, om jag inte missminner mig helt väl. Han var väl ganska stark emot en mage sist jag spelade så att, på det här kontot. Ja, vi tar och börjar med att skaffa oss en booster i alla fall. Börjar med att skaffa en booster. Ja, som ni ser så har jag fått ihop några gulingar här de senaste dagarna. När jag inte spelat in några avsnitt. Så, hokus pokus, en jättefin booster nu då. Ja. Är normal där, common där, common. Rare, common och common. Ja, vi börjar med common då. Spellbreaker. En 4-3 för 4 man alla klasser. En spellbrytare. Battlecry, silence and minion. Slitser upp, tysta en minion. Ja, effektivt så bra. En sån här nyckelkort till och med. Ja, åtminstone för mig i alla fall. Circle of healing. 0 mana för präst. Igen, precis som i förra avsnittet. En helningscirkel. Restore 4 health to all minions. Återställ 4 hälsa till alla minions. En soul of the forest för druid för 4 mana. För skogens själ. Give your minions death rattle. Summon a 2-2-3 ant. Ge dina minions death rattle, dödsryck. Summa fram en 2-2-3 ant. Så att, det kan alltså vara tre pets. Ja, likadant. Du kan alltså, har du två stycken pets så får du två, alltså dör den ena så får du en 2-2, dör den andra så får du också en 2-2 i så fall, om du har spelat ut en av de två var i spel. Ja, sista kortet är en Questing Adventurer. En 2-2 för 3 mana, alla klasser, en questande äventyrare. Whenever you play a card, gain 1+1. När helst du spelar ett kort, få 1+1. Helt okej. Okay. Helt okej, Rare. Ja. Vad ska vi spela för något då? Vilken klass ska vi spela? Nu ska vi titta här. Vi tar väl någon som behöver levelas lite grann här. Ta den som är lägst på. Mage ser ut att vara lägst. Så måste jag faktiskt. Måste titta på leken. D-Mage levelar vi. D-Mage. D-Mage. Mage. Där, D-Mage. Damage, ska vi se. Orkin missiles, inga konstigheter, plus plus och grejer. Plus plus, okej. Okay. Ska vi se vad vi har fått för kort här som sumna en kopia av en, okej. Okay. Inga eldbollar och grejer som vi behöver. Den där kopian där ser lite intressant ut. Passar den in? Nej, men vi kör så där så länge. Backa, så. Och sen drar vi igång med en match här. Ska vi se, vad var han? Level 3 eller vad stod det? Level 3, ja. Level 3, mage. Ja, vi tar och levelar på här. Ska vi se om det är någon som vill möta en level 3 mage här dags på morgonen. Level 17 området. Jaha. Jaha, jaha. Ska vi se, 18 sekunder. Nej. De vill inte möta en level 3 präst. Eller level 3 mage. Präst fick jag det ifrån. Nu ska vi se här. Oj. Det var länge. Det var riktigt länge. Ja. Nu ska vi se. En level 16. Ja. Ja, ja. Vi får se. Usch. Okej. Vad får vi från den här då? Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, och eventuellt. Ah, ja, okej. Okay. Sätt sämre. Sätt sämre. Normalt sett behåller jag inte en level 5, men det ser ut att ge ganska fin synergi där med lite tur där. Ja, ser man bombar ut massor av gubbar i början, då har vi lite problem. Men vi får se. Oftast kan man grilla dem i första rundan. Så. Men vi får se. Greetings på dig. Spela lite djungelmusik under tiden. Och här, väldigt lång tid. Ja, men till det där, då fick vi den också. Nej, då väntar vi också ut nästa runda. Då väntar vi också och ser vad som händer i nästa runda. Så då har vi 3 mana nästa gång som max. Det är ingen mening att vräka på.
kommer en sån där en klo kanske, eller vad heter det för något? Shapeshift. Formförändring. Eller så långt. Nu är det en sån här som spelar flera konton igen som inte kan fokuseras på ett konto. Nej, då ska vi grilla, hoppas på det bästa här då. Då hoppas vi på det bästa. Träffade perfekt. Så. Träffade precis rätt. Det var 50% chans där att det skulle bli så. Tror jag. Nej, det blir det inte. Det är något lägre, men okej. Okay. Mm. Okej, där har vi någonting vi kan pricka om vi vill. En 2-3. Ja, vi börjar. Jag ska vi säga en 2-3 med en klo. Ja, vi testar om jag slänger in en sån här testar. Vi spelar in. Det är ingen snack om den saken. Nu ska vi se om man bränner en klo eller vad han gör för något. Det är spellpower på den där, så vi får väl se vad han tycker om det. Vi får se vad han tycker om det. Han tyckte inte alls om det. Han tyckte inte alls om det. Det är väldans vad jag får vindstrika när jag... Ja, det där var ju dock en ge mig upp. Och ge mig bara. Okej, okay. Han hade väl inga kort alls på handen. Ah, ja. Man bara visste att jag var i level 4. Det där gick väl rätt snabbt, va? 6 minuter. Vi kallar det för ett kort avsnitt den här gången. Jag har en avsnitt jag ska spela in så idag. Ha det gött så länge och hoppas ni vill se mer.